Så, ja. Nu är det bara att köra. Så du har börjat spela in nu, eller? Jag skulle presentera mig. Hej, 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 hoppar ut. Johan, du är ju biskop. Ja. Ja. Jag undrar, vad är en biskop? Biskop är ju en som ska, en präst. Som, men min uppgift, särskilda uppgift som biskop är ju att jag ska liksom vara den som samlar alla de som finns i kyrkan, vare sig de arbetar eller är intresserade och hänger med i kyrkan, som, för hela vårt stift, Strängnäs stift som är ju stort. Så jag ska vara någon form av lagledare kan man säga, som samlar att alla springer åt samma håll och ser till att det blir så bra som det kan vara. Det är liksom biskopens roll. Varför ville du bli biskop? Så här, eftersom du hör att man liksom blir ju framröstad, så det är ju inte så att jag räcker upp handen och säger jag vill bli biskop. Men om jag ska vara alldeles ärlig så vill jag ju gärna bli biskop. Så jag ska inte hymla med det. Alltså biskop är ju, man har en väldigt möjlighet att påverka utvecklingen i kyrkan. Man kan ju verkligen se till att man uppmuntrar det som man tycker är bra. Och när saker som, där människor känner att de kanske har tappat hopp eller att det känns svårt och jobbigt, kan man hjälpa dem att hitta ny energi och nya tips och mål och råd och sådär. Så det är ju en väldigt uppgift att man har väldiga möjligheter. Det är ju verkligen som att vara lagledare. Du kan ju tänka själv om ett lag, ett fotbollslag eller vilket lag som helst. Man har enorma möjligheter att liksom, det finns ju inga dåliga fotbollslag, utan det handlar ju mycket om hur man tränar och hur man jobbar ihop och man känner att man känner varann och man har kul ihop och sådär. Det ska ju en biskop göra. Men vad tycker du barn och ungdomar har ansvar i kyrkan? Jag tänker så här, för jag har ju själv, trodde det dig, varit ung en gång. Och jag har varit på väldigt mycket med ungdomar när jag var studerad och sådär. Och jag tycker i grunden är det så att en ungdom är ju inte, det är liksom inget, ser inte annorlunda ut inne i ett huvud på en ungdom än på mig så att säga. Utan man, en ungdom är ju bara en människa som befinner sig i ett visst fas i livet. Man, så därför tänker jag, man behöver aldrig behandla en ungdom på ett annat sätt än man skulle göra på vem som helst. Man tar en människa på allvar och tänker, vad kan du bidra med? Vad tycker du är kul? Hur kan jag hjälpa dig? Vad är ditt bästa jag? Men om man kan få ungdomar att släppa lite liksom, på kraven, så finns det ju väldigt mycket positiv energi i det. Och det behöver vi ju alla i kyrkan. Känna oss lite, släppa på kraven och våga göra nya saker och vara lite naturliga och spontana och sådär. Så att ungdomars viktigaste uppgift är nog faktiskt att hjälpa alla oss att släppa på kraven och vara lite nyfikna på framtiden. Du ska ju komma till Grödinge på visitation i januari. Vad är det och vad ska du göra? Att visitera, det kan man ju vara, det är ju att man ska se till att saker sköts på det sättet det ska skötas. Så det är lite som när, om vi nu går tillbaka till den här bilden av fotbollstränare, va? Så ska man ju kolla att du har skrutit skorna och att du har liksom tränat som du ska och sådär. Det ska jag ju kolla att församlingen gör vad den ska. Jag ska göra det, så jag ska gå runt i församlingen, träffa de som är anställda där, träffa de som är engagerade i kyrkorådet och sådär, kanske en ungdomsgrupp, jag vet inte hur schemat är lagt. Kanske hitta på någonting som finns ute utanför kyrkan så att säga, alltså någon industri eller skola eller något sånt där som de tycker att man tycker att det där borde biskopen se. Eller det tycker man att det där stället borde se en biskop, det vore kul för dem att få träffa en biskop och en biskopen. Nu tänkte jag avsluta den här intervjun med, om du hade en superkraft, vilken skulle du då vilja ha? Om jag hade en superkraft, då skulle jag nog väldigt gärna vilja ha ett väldigt gott minne, räknas det som en superkraft? Ja. Ja, för att jag har väldigt bra minne just i ögonblicket när jag glömmer saker. Jag läser, hända året så läste jag en artikel i en tidning och jag tyckte det var så intressant. Och jag tänkte, det här är ett ämne. Jag aldrig hört talas om det här ämnet. Vilken bra artikel, vad spännande. Och jag läste klart på artikeln och tänkte, det här ska jag använda någon gång. Och sen såg jag längst ner. Johan Dahlman stod där. Det var jag som hade skrivit artikeln. Jag hade glömt bort att jag hade skrivit den. Så superminne vill jag ha. Ja. Goodbye.